Tjululululule, kom vilka läsningen. Ja, men redo, jag ska på dejt nu. Din köttbulle, du ska ingenstans för att se sushi med mina 50 kronor. Jag läser det sen, jag har ingen mobilsurf. Wifi funkar inte, vad ska jag göra? Men skaffa bara Comviq mobilsurf så löser det sig. Comviq? Men jag fixar det imorgon istället. Du ska ändå åka med bussen, då behöver du ha mobilsurf för att kunna visa din bussbiljett. Ej, du har en poäng faktiskt. Jag går in nu, skaffa mobilsurf. Bra, gå in på Comviq och skaffa mobilsurf. Enkelt. Comviq mobilsurf. Såja! Swisha dig nu! Hejdå! Äntligen! Nu kan jag köpa mina potatisbullar! Ska vi se... Men du, vi swishar med 40 kronor och så 50! Hallå!